först och främst spelarna här trivs ju oerhört bra. Och om man ser då Båstads sport här, då är det fantastiskt. Sen har vi ju, vågar vi nu påstå, världens finaste tennisanläggning. Och sen så inte minst då så har vi världens bästa tennispublik. Tennisstjärnestatus över dig ändå. Du skriver autografer i alla fall. Ja, det får jag göra. Men tennisen går ju desto sämre. Hur är det att komma tillbaka till Båstad varje år? Det är fantastiskt. Jag har planerat varenda sommar här sedan jag var barn. Jag älskar Båstad. Det är så fantastiskt bra allting. Och att få vara med på invigningen och liksom att det har blivit en tradition nu att jag får komma hit är ju hur kul som helst. Och jag vet att du passar på att förbättra din tennis lite i alla fall när du är här. Ja, jag försöker ju med det, men alltså det är, jag spelar riktigt dåligt just nu faktiskt. Jag var ju lite på bättringsvägen där under våren, men nu har jag tappat igen. Vad säger du om årets turnering då? Hur mycket har du läst på? Inte så mycket. Jag hörde att Berdych var skadad. Monfils också borta. Men Ferrer är ju alltid fantastiskt kul att se, så jag tror det kommer bli, jag tror att han blir svårslagen. For us, when we are traveling all the year around and when we go to one place and we feel at home, it means that it deserves a trophy. So that's why I'm voting this tournament and a lot of my friends are voting this tournament. Ja, det går inte då. Tänk man vart vänsterhänt. Där någonstans. Okej, okay. Japp. Upp med händerna, allting kan gå fel här.